Peter, hur är dina känslor just nu? Ja, det är bara att kasta domarna åt helvete. Vad fan, vi får regler före säsongen. Allt som står i vår makt att inte ta sig in på målet. Vad gör Billy? Han gör ingenting för att ta i sig. Sen är det tre stycken som tar pucken i deras killar. Målvakten, en back och ytterligare en back som slår in den i vårt eget mål. Jag menar, om jag parkerar på gatan, jag kan ju inte köra in i han om någon parkerar fel. Alltså det är bara att glömma, ta bort. Gnäller vi att vi har folk på lite på matcherna. Jag kommer att sluta som tränare. Jag kommer aldrig att... Jag kommer att lägga av som tränare, jag lovar här och nu. Jag är så fruktansvärt besviken på domarinsatsen. Man kan ta bort ett mål när man håller på och driva varenda dag med det här spelet. Att dra folk på kasse. Och vi gör allt som står vid oss max. Och sen drar man ända bort det. Det är bara kasta domarna åt helvete. Och ge mig böter om jag vill. Jag tycker det är så jävla dåligt. Domarrummet kan de sluta med också. De behöver inte ta ett enda domslut en enda gång. Någon domare får de skylla på domarrummet hela tiden. När vi äntligen vänder matchen. Vi har gjort haft otur 2-0 i röven. Vänder matchen och så ska man ta bort det. Ta bort all glädje som finns i hallar och överallt. Lägg ner verksamheten. Kasta åt helvete. Jag är så fruktansvärt less. Jag har inget kritik mot er i Simon. Men domarna är så jävla beige. Och domarrummet kan man dra åt helvete. Jag förstår att du är väldigt besviken. Förstår inte, du är besviken. Jag skulle kunna, mörda i det här tillfället. Faktiskt. Jag är så fruktansvärt jävla irriterad. Tack så mycket, Petter. Ja, tack.